13 20 22 eller 13 och 19. Bestäm linjernas lutning ur grafen. Det finns två sätt ni kan göra. Vi ska börja med A där. A. Kan välja den punkten. Och den punkten. Sen gör jag en triangel på den. Så. Så har jag. Den går ner. Det betyder att har jag negativ 1 där. Och här har jag 2. Där är k lika med förändring i y. Det är där med förändring i x. Så förändring i y är negativ 1. Den går ner. Och förändring i x är 2. Positiv 2. Den går till höger. Så har jag redan mitt k. Vill ni inte göra det så kan ni göra det på det här sättet. Tar jag 2 punkter som vanligt. Och den här punkten är 0 och 1, 2, 3, 3. Och den här punkten är 2 och 2. Så kan jag använda den punkten. Så har jag 3 som tar här med 2. Dividerat med 2. Nej, 0. Så tar här med 2. 0 subtraherar med 2, ja. Så har jag 1 genom negativ 2. Så har jag negativ 1/2. Ni får bestämma vad ni vill göra. Men här gör jag i B. En annan färg. Jag tar rött kanske. B. Så ser du att om jag väljer den här. Går jag till höger. Går jag upp då. Det måste vara K. Det ligger med 1 och 1, så det ligger med 1. C. Så tar jag den här punkten. Och jag tar den här punkten. Så om jag går ner, då har jag negativ 2. Och vänster, då har jag 1, 2, 3. Negativ 3. Så mitt k är negativ 2 dividerat med negativ 3 så har jag 2 tredjedelar. Även om jag gör punkten här så har jag 1, 2, 3 och positiv 2. Det är samma sak. Ska ta d. K är lika med den här då. Det är lite svårare att se, men jag kan ta den här punkten och den där punkten. Jag tror de här exakta där nu, eller där punkten. Ja, det är okej där. Så går jag upp. 3, den här. Så har jag 3, men jag går vänster, så negativ 1. Så 3, dividerar negativ 1, är lika med negativ 3.